Som ni kanske ser så har jag redan tillverkat ganska mycket, eller ja, egentligen allt som jag har tänkt att tillverka nu. Så att den här videon kommer inte bli någon svarvning eller fräsning, utan jag kommer egentligen bara gå igenom kittet som är till Svartkvarna. De fälgarna som är här. Så att då vet ni det. Nu kommer jag med lite glädjande nyheter för er som har en Svartkvarna modell 24 eller en Rödkvarna modell 27. För jag har tagit fram kit till dem också. Alla de här grejerna är till de 2 kitten som jag kommer sälja. Och just nu säljer jag tills det här är slut. Och sen får vi se när jag tillverkar fler. Så vill man ha, kanske man ska köpa nu. Jag kan ta mer om det i alla fall. Det skiljer ju mellan de här, och det är bara framhjulet som verkligen skiljer. Den har en mindre hjulaxel, det är en 10-as axel, det är tumgäng och det är en 3.8 UNF gänga. Och det är väldigt små yttre lagerbanor original. De är ungefär 27,6 mm, så det är väl något tummått. Nya hjulaxeln är också då 10 mm. Och det är också en 3.8 UNF-gänga som jag har gjort på den här. Så vill man så kan man använda originalmuttrar, men nya följer med ändå. Men man kanske vill ha patinerat skick. Här är de olika som jag har gjort. Det här var första modellen. Problemet här, det var att det är inte riktigt plant i botten på hjulnavet i lagersätet. Så när jag stoppar i de här, så på ena sidan, i alla fall i det här hjulet här, så ville den hamna lite snett. Man kände att den hade inget stumt att sitta mot. Så då vill jag inte göra så. Och då kom jag på att jag kan göra så här istället. Och så har man den här kanten här. Den hamnar då alltså här mot. Och då gjorde jag den här på test. Den blev jättebra, bara det att den här är lite för tjock och samtidigt så är den här lite för lång. Så annars var den bra. De här märkena är från när jag har tagit ut den här. Den gick ut med en polygrip. Men det var som sugpassning lite i, så att det var ett bra mått. Då gjorde jag den här. Nej, det var den här jag gjorde först. Men då råkade jag göra en 25 mm innerdiameter. Den blev ju skrot, det ska vara 26. Gjorde en ny, det blev den här. Och efter den här, då ritade jag om den igen och så gjorde jag den här. Den är inte riktigt lika lång på den delen och inte på kragen heller. Lagret sitter lite längre in. Och det resulterar i att grejerna passar bättre. Motsatt sida, det blir alltså innanför bromsskölden, där sitter det här. Och enda felet på den här är att den är typ 500 delar för stor på den diametern. Men det går såklart inte att montera om det inte passar. Så som man gör för att montera det här, det är väldigt liknande till hur man gör på de andra kitten. Så att jag tänker inte lägga någon tid på att ta ut de här nu för att visa. Man tar ut originallagerbanan, man knackar i den här lagerbanan in med ett lager och sen vänder man på den. Den här sidan då, det blir samma sak. Ut med originallagret, in med den här lageradaptern eller lagerskålen, vad man nu vill kalla det. Originallagren kommer ut ganska lätt utan någon speciell avdragare. Man sticker någonting igenom lite snett och så knackar man ut dem från baksidan, för att de har så pass liten innerdiameter så att man kommer åt. Efter det så ska den här in. Här är jag precis likadant som på andra satserna, har jag fått ta en sexkant axel så att man har någonting att hålla emot, så att man kan dra åt. Men jag har fått svarva ner diametern. Det hade varit bättre med en 16, men jag har inte det. Jag vet inte om jag får tag i det. Jag har inte lagt massa energi på att söka efter det heller. Jag har ganska mycket sånt här. Och det funkar bra.
den här går i hit, men det kan vara lite knepigt att få i den som ni ser. Så man kan få fila lite grann här i för att kunna få ner den här. Och det är meningen att den här nu ska sitta med den sidan neråt. För att det blir mindre diameter där nere, så det var så jag räknade. Men den borde få plats åt båda hållen. Ja, den vill ju ner i alla fall. Den är lite tjurig att få ner, men när man väl har fått i den så är det lugnt. För att den här lilla diametern, den blir typ här ute och här ute. Så att när man väl får in det här, då är det lugnt. Man kan behöva fila lite som sagt. Vi ser, får vi i den här nu då? Så, lätt som en plätt. När den är där i, då tar man en sån här som man också får med. Sätter i hit och så känner man. Den här känns som att den ligger emot. Tar man fingret, andra sidan. Lagret snurrar med på andra sidan. Så det här röret är ju inte för kort i alla fall. Jag ska se om jag får ut den så här. Jag får ta en tång. Då får man ta ut den här. Så provar jag att göra den lite kortare. Den är nog för kort nu. Jag har mätt att jag vill ha ungefär 70,15 på den här. Borde vara rätt. 70,20, det är 500 delar. Ja, nu drog jag ju åt den lite. 70,22. Provar vi igen. Så vi lyckas. Så. Det känns ännu bra. Det snurrar med på andra sidan ännu. Och vi nu provar att dra ihop den ännu lite mer. Nu är vi på prick 70. Nu tar den inte i längre. Så det kanske stämmer att det är 70,15 som är avståndet däremellan. Nu tar den emot igen. Jag skulle säga att det här är jättebra. Ska vi låsa den här. Då har vi den här i. Och så ska vi se en nyckel att hålla emot, en att dra åt. Perfekt. Hoppas jag. Och det släta backar så det blir inga märken i. För det är säkert många som kommer se den här. Så. Det känns bra det där. Det här steget här är väl valfritt, men jag kommer sätta lite smörjfett på den här nu. Håller man den från att rosta ihop. Kom igen. Det är typiskt när man har smort in den. Så, in med ett lager. Det här lagret är helt nytt. Jag har inte hållit på att hamra på det eller någonting. Jag har provat det att hjulaxlarna passar bara. Ett sånt här don följer med varje kit och det här donet passar så här så att den är perfekt till att slå in de här lagerskålarna med, och den passar ju även då till att slå in kullagret. Och nu ligger navet mot bordet så att det är ingen fara att slå några ekrar kroka. Det här såg bra ut.
Perfekt. Då har vi en hjulaxel som förhoppningsvis kommer igenom. Kolla där. Och vi kan ta den här sidan först. Då har vi våran hjulaxel här. Och som ni kanske ser så blir den ju mindre i diameter här. Just vars gängan börjar, för det är ju en 3/8 UNF gänga. Och den är ju bara 9,5 mm ungefär. Och så som vi gör på den här sidan är att man får med en liten sån här bricka. Den trär man på först. Sen kommer den här på, det är original dammtätningen. Och då får man ta ut den här filtpackningen som har suttit här i. Den tar man ut. Den här brickan är till för att den har ju som en liten förhöjning här. Så vi vill ju inte ha den att skrapa mot utsidan här. Så vi sätter den här, och de här går över den här diametern båda två. Så att ifall axeln hamnar för långt hitåt så påverkar inte det någonting. Så vi har det där. Och efter det så är det väl en bricka och den här. Nu har inte jag en bricka just här nu. Så att den här sidan ska inte behövas några andra distanser egentligen. Om det behövs så sätter man väl någon bricka. Men han som har provmonterat det här på sin motorcykel nu, han behövde inte sätta någon distans. Här är det i följden att vi sätter en sån här distans. Se. Jaha, vi har fått grader på den kanske. Se. Men vad har hänt här? Ja. Ska borra upp den där sen. Men den sitter där i alla fall. Vi har den. Sen har vi en bromssköld. Och då måste vi ut med axeln lite grann här. Bromsskölden har inte nog stort hål, och skulle det nu vara problem så då får man ju ta upp hålet lite med vanlig borrmaskin. Nu sitter bromsskölden mot här, den går jättefint. Den här distansen, det är inte många motorcyklar som kan dela den distansen mellan varandra, verkar det som. Och nu kommer jag på varför den här gick trögt på. Det är för att gängan ska nog ta slut ungefär där. Det var väl så det designades. Hur ser det ut på andra sidan nu? Exakt. Det är jag som inte kommer ihåg. Det är flera dagar sedan jag gjorde det här. Det är designat så att gängan ska ta slut här, så att den större diametern den går från lager till lager. Sen är det mindre diameter och gänga. Så vi har den där. Och ja, som sagt, det här kan man måste skimsa själv, för att de här bromssköldarna är ju lite krokiga kanske, och det var inte den högsta de högsta toleranserna de hade. Vi har den. Sen får man ju välja själv vilken ordning man sätter de här i. Men det här ska ju vara originalmuttern. Och givetvis passar ju den att stoppa hit. Skulle det vara så att man har gängpaj i den så går det att borra ur den, för den måste ju inte vara en mutter egentligen. Och så en till mutter här utanpå. Så här ser det ut från bromssidan. Enda som syns är ju att man har en liten rostfri distans där bakom. Och det är inte säkert att den passar eller att den behövs. Det är ju så olika från motorcykel till motorcykel, verkar det som. Jag har tagit fram grejer som bör passa. Så man får nog laborera lite själv kanske. Som sagt, originalmuttrar passar om man vill. Annars följer också nya med. Och jag kan lägga den där mot elementet.
På den här sidan ser det ut så här. Det är dammtätningen som täcker för allting. Så att härifrån kan man inte se någonting att det är förändrat. Så för er som gillar original men ändå vill ha bättre funktion så är det ju väldigt bra. Och tar vi bakhjulet så är det väldigt likt. Det är samma kit, exakt samma grejer till det här som det är till de andra. Modell 28 och framåt. Man har ett lager per sida. Man har den här distansröret i mitten. Det finns en sak som skiljer här, men det är samma kit som sagt. Jag kan ta loss allihop av de här distanserna. De här 3 distanserna följer med. Och det följer också med ett papper. Nu kommer jag väl ha en annan till den satsen kanske, men det här är till de här modell 28 och framåt. Och så står det ju här måtten på dem och vars de ska sitta. Och kollar vi på en modell 28 till 32, då ska den här distansen sitta här. Och sen sitter bromsskölden på så här. Men det passar inte här. Nu ligger den helt mot navet. Jag ska inte repa upp lacken här. Men den ligger helt mot. Och ni ser ju skillnaden på de här två. Det är ganska mycket. Sätter vi den distansen dit, då sitter den jättebra. Jag mätte hur den här satt. Hur långt in bromsskölden satt innan jag tog isär någonting. Och då satt den ganska precis så här. Alltså det kan skilja en 10/10 millimeter nu ungefär. Vad jag har mätt. Så att det finns en som har provat montera på sin modell 24. Då skickade jag med en extra av den här tjocka distansen ifall den ska användas här för honom också. Plus på andra sidan, för den här var tänkt att ha mellan bakramen och hjulet på motsatt sida bakom drevet. Men han sa att en sån här blev över. Så att han fick sätta den hit också på sin 24. Och de här distanserna användes på var sida hjulet. Och så finns det ytterligare en grej, kommer jag på nu, som skiljer. Utanför bromsskölden på det här hjulet åtminstone, och det verkar som att det finns sprängskisser, så sitter en sån här. Och det är en 10 mm tjock mutter. Den har en M12x1 gänga, exakt så som nya hjulaxeln har. Så den här passar dit på. Så man har ju den också, ifall den här nu passar dit som en distans. Ja, men använd den då. Det går ju hur bra som helst. Så man har lite valmöjligheter. Det finns inte på de andra. Men det är det här i alla fall som gäller. Och när det här tar slut så vet inte jag när jag börjar tillverka fler sådana här. Om det inte är snack om typ en sats, då kan jag väl slänga ihop den på en kväll. Men ska jag börja tillverka 10 till, det tar som fruktansvärt lång tid. Jag kollar själv på det och tänker, hur kan det ha tagit så lång tid? Ja, men en sån här, alltså den tar ju en stund att göra ändå. Man har en tolerans på några hundradels millimeter utvändigt, invändigt, ja alla måtten egentligen. Och så ska jag göra den här fasen här, då kör man med toppsliden, då tappar man bort koordinaterna på DRO:n varje gång, så jag måste mäta in för varenda lagerskål. Jag räknade att jag gjorde 4 sådana där, det tog 45 minuter när jag höll på att serietillverka dem så att det skulle gå fort. Så det tar skitmycket tid att göra det här. Så när det här är slut, då tror jag att det kan bli lite väntetid ifall man vill ha. Så passa på. Nu ska jag sätta ihop och skicka tillbaka det här till ägaren. Och så får vi väl se hur långt det här lagret på grejer räcker. Men det var allt för det här i alla fall. Så att lycka till med monteringen. En sak som jag har märkt nu. När jag drar åt de här, jag har dragit åt den muttern och en på andra sidan för att sätta lite spänning på lagren. Och som man ser så snurrar det på riktigt bra. Det är inget glapp alls att
känna efter där. Så det känns jättebra. Men när jag satte ihop det första gången, då gick det inte att göra så här, utan då räknade den som på ett ställe. Det var som just här, därifrån och dit. Då gick det trögt, så gick det lätt igen. Och jag tog ut... Jag satte i nya lager. Det kändes precis som dåliga lager tyckte jag. Men kanske var för att jag fokuserade på den delen. Men då tog jag ut det. Jag skulle sätta nya lager. Jag har gjort det i vilket fall. För att när man knackar ut dem så återanvänder man dem inte. Speciellt inte åt en kund. Men den här var boven där. Jag har ju svarvat ner de här distanserna i diameter lite så att de ska passa. Och i mitt hjul så är det ändå ganska mycket spel. Och jag försökte göra dem ganska stora så att de centrerar rätt bra, så att det är lätt att få axeln igen så de inte hamnar på sniskan när man ska in med axeln. Men för den här så var det lite stort. Det var på ett ställe. Om man kollade på den, nu har jag inte den här såklart, men om jag kollade på den var det ett litet hack på ett av de här. Det var just lite grann. Och då var det en liten defekt inne i gjutningen som skrapade. Så att innan man monterar och åker ut och kör, sätt åt muttrarna och provsnurra och kolla att grejerna fungerar. Så att jag har slipat till den där lite grann och nu funkar det jättebra.